och välkomna till en ny video. Det här är en video som kommer enbart handla om den här kaninen som sitter här. Jag antar att alltså de flesta följer med på Instagram vet ju redan vem det här är och lite så. Men jag vet att det finns de som enbart följer mig på YouTube som inte har koll på det. Och det här är då en liten kille som jag håller på att seltränar just nu. Det kan bli svårt för mig att försöka göra den här videon fin. För att han, alltså han springer liksom runt hela tiden. Så att, men jag ska försöka få honom att stå still lite grann. Eller ta det lite lugnt. Det här är i alla fall All Times Veiled Prophet. Tror jag man säger. Anna kommer säkert på sitt röven. Men, ja. All Times Veiled Prophet. Tror jag han heter. Ja. Jag är inte jätteproffs på det här. Jag fattar inte riktigt hur man säger. Men ja. Han kallas i alla fall för Räven. Och han är då från Anna. Som har fått upp honom då. All Times kaniner. Han är efter Grenes Grand Champion Starlit Appearance. Och Fortunas Bellatrix. Alltså Sune och Myran. Han är... Hur gammal är du? Han är ungefär 3 månader. För han började seltränas förra veckan. Det här är 3:e gången han är ute i sele. Väldigt social och nyfiken kille. Han har väldigt mycket energi och han är väldigt glad i det mesta. Han tycker liksom det här är jättekul. Och bara går runt och seltränar lite. Går runt och tittar lite. Våra hinder har blivit lite begravda. Där står det några också. Slarv. I alla fall. Ja, men det är i alla fall Räven. Och anledningen till att jag köpte Räven, det var ju inte jätteplanerat egentligen. Fast jag ville ju ha någon kanin som var lite närmare besläktad med min chili, alltså Grenens Great Champion Chili Pillars. Oj, nu är han glad. Men ja, det är så att jag har liksom haft lite koll på kullar och Sune har jag alltid haft liksom ett öga på. Jag tror att de flesta vet vem Sune är inom hoppvärlden. Så att när jag såg att, eller egentligen så följde jag den här kullen rent från liksom när det var i planeringsstadiet, men jag blev mer intresserad av den när jag såg självaste kullen. Och jag vill ju då ha en hane. Och då la jag intresse på lilla Räven. Som är här då. Och anledningen till att han heter Räven är för att han är Madagaskar rödförstärkt. Så det betyder alltså att han är lite rödare i färgen. Han är nästan lite rävröd. Så det passade... Oj. Så det passade väldigt bra för honom att heta det då tycker jag. Ja, han är hur god som helst. Och planerna med Räven är ju liksom att han ska... bli hoppkanin såklart och en liten satsning så, alltså så här, som jag hoppas att, det ska, att vi ska liksom bli bra tävlingskompisar. Gällande avel så absolut tror jag att han kommer gå i avel, men sen blir det ju lite på liksom vad det blir. Jag har ju liksom inte kommit så långt med tanke på att han är så ung, så att det är ingenting jag har börjat tänka på. Men jag köpte ju honom för att jag tänkte att det kunde vara ett framtida avelsmaterial ifall allt går som det ska. Så det får vi se. Men ja, så han får ju debutera i vår. Det ska bli jättespännande. Han får börja hoppträna om cirka en månad. Så vi håller mest på selträna. Som ni ser, det här är 3:e gången han är ute i sele. Och han liksom, ja, han är ju väldigt nyfiken och pigg och så. Så det är i alla fall lilla Räven. Så ja, nu får jag väl börja göra presentationer på alla som nya. Jag gjorde det ibland med vissa, men så vissa kaniner har jag inte presenterat på YouTube, utan de har liksom bara räknat med att ni känner till. Men alltså anledningen till att jag laddade upp så mycket på YouTube, det är för att jag känner som prestationsångest. Att det måste vara så långa videos och det måste vara så speciellt redigerat och det måste vara liksom... Men nu känner jag så här, alltså, och då blir det att jag inte gör någonting istället för det tar så mycket tid. Men nu har jag väl kanske släppt de kraven lite, för jag vet ju att om jag har live så är det ju lika många som kollar, så då känner jag liksom att okej, men då kan jag lika gärna göra på YouTube istället. Så att det här är i alla fall Räven. Och jag hoppas att ni tycker att det ska bli roligt att få följa honom. Och min resa, han kommer vara med lika mycket som de andra. Men ja, på tävlingsloggar och sånt. Så att våra nästa tävling som är planerad, det är den 10 februari hos Roslagen. Och då ska han även få följa med dit och selträna. Han får ju inte starta, men dit och selträna lite. Eller hur, Rävis? Ja, han är väldigt pubertal. Han stryker sig mot det mesta. Han blev väldigt tidigt könsmogen. Jag tror att det var... Räven! Hallå! Nej, men jag tror liksom det var liksom direkt från när han kom. Så började han liksom stryka sig på saker och
sådär, gräva och kissa. Så det har han liksom alltid hållit på med. Räven. Nu verkar det som att räven har ledsnat på och vad vi gör på video. Men ja, så det här är då lilla räven. Hoppas ni tycker det ska bli kul att få följa hans resa. Och ja, så hörs vi i nästa video. Säg hej då räven. Räven! Ja, hej! Hej då! Tell me that you love me, even if it's fake.